Dualdi Gaming Extra. Hej hej och välkommen till Dualdi Gaming Extra med mig Figgen. Ja, med Kai. Okay. Som ska testa Rampage Knights. Och vi kommer köra Local Co-op. Jag kör kontroller 2 och du kör Ja, jag är ju 2:an. Ja, kontroller 1. Är du 2:an? Jag är 1:an. Jag är 2. Så. Vänta. Vad fan? Nej, jag rör inget. Så. Nu. Back. Local Co-op. New game. Det är en sån här, vad heter det? Vad fan, är jag brud? Ja, men vänta. Ska vi se. Om du går hit. Jag har testat det här lite grann redan. Så kan man customisa sin warrior. Jag tror jag får börja då. Du får välja åt mig, så väljer jag åt dig. Ja, handsome hero ska du vara. Det fula typen. Nej, kolla vilken mössa. Ja, och så du får välja mössa åt mig också då innan. Jaha. Du tar den där ner. Tar den där fula kringelhatten, gycklarhatten, den ska du ha. Du är en riktig gycklar. Fan för dig. Den får du inte ha. Jo, jag har den. Så, alltså, tryck på Y. För att välja jobbe. Är du tjej så går du till tjej Igor. Ja, tjej Igor. Igorett heter hon. Igorett. Ja, då får du. Ja, men du kan välja kille om du vill vara kille. Nej, det får vi se skillnad på. Ja. Ja. Du får ju bestämma här då. Det fanns inte så många där. Nej. Då får du vara kille. Jaha, det blir för oss. Ja, det är... Leprechaun. Ja. Och sen får du ta då en mössa. Då får du gå fram till mösskistan där. Ja, mösskistan, ja. Eftersom du är lite trött, night hat får du ta. Uppåt. Night hat. Och så Y. Ja, och så close B. Sådär, då har vi våra hjältar här. Du fick en yxa. Ja, sen du tror har en liten klubba du. Du slår med X. Hoppar med A. Ja. Nu ska vi ut och döda monster. Oj, slog jag dig. Kan vi slåss? Ja, det kunde vi. Fan, du slår mycket snabbare. Ja, men jag tror du gör mer skada. Svårighetsgrad. Vi kör normal. Hur var det regnar i mörkt? Här kommer det skelett. Vad fan, drog du en stock på mig? Ja, men jag drog ingen stock på dig. Du får väl komma och slåss, din fegis. Kolla här, nu klubbar jag. Ät skit. Så fegt och slå mig i ryggen. Så fula skelett. Hur kan det komma blod från skelett? Jag vet inte. De hade ju ögon också. Jaha, du. Är en svamp? Ja, akta sig inte på kramp. Ah, fan. Det är ett sånt där riktigt smasha knappar. Åh, kolla här! Nu fick jag en riktig sving. Ta den där nu istället för att tjafsa. Så, go. Oh, fan, en liten peng. Vad är det där då? Helt. Ja, det. Jag tror du... Vad fan är det här nu då? Nu ska jag visa. Lockpick. Sen trycker jag X. X. Och X. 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 Jaha, det var lite guldmint. Ja, men du får väl inte ta alla saker? Men vad fan, jag har stora fickor. Jag tror man kan slå sönder sådana här saker också. Oj. For then. Oh, ja, du. Nu kommer du flickan på besök. Kan du akta mig och inte slå mig? Ja, men jag gör väl inte det. Ta stortrollet du, så tar jag... Okej. Okay. Men jag tar han i röv. Ja, nu dog jag. Du är en dålig lillebror. Men jag gör ingen skada på dem. Ja, du... ja, men den ena har ju sköld. Jag är spöket tydligen. Akai! Men flytta på det. Akai! Nu ska jag ta könsstympanen här. Varför då? Du är död. Ja, nu dog jag ju. Akai! Jaha, vi failade tror jag. Fan, det var lite damage man gör. Ja. Här har vi så övningssklett. Men det... Nu fick du svärd. Jag vill inte vara en jävla... Åh, hon kommer ladda ju! Jasså, se där, det visste inte jag. Jävlar vad jag ska ta i. Ja, det förstår jag. Men,
Är det okej om jag byter? Jag vill byta mitt ansikte. Vad? Alltså det stör dig. Ja, det stör mig. Ja, då får du ta Santa. Okej. Ja, så vill jag inte ha någon jävla sån här trattmussa. Vad ska jag ha istället? Ja, den här är väl fin? Ja, ta en topphatt då. Topphatt, gud vad gott med glass. Ja. Ja, men det var fint. Ja, visst. Vilken du ser ut som en sån här medeltida slag. Och kolla vilken special. Vilken special? Du är special. Kolla, laddar jag. Ja. Ja, du dör ju mig också. Men jag får vara försiktig. Oh. Kolla här, jävla armar jag har alltså. Vi har likadana armar. Kan du vara lite försiktig, är du snällt? Snälla. Du är ju lite i vägen. Men fick jag en dolk i ryggen. Ja, men fixa det där själv då, ja. Du som är så jädra... Åh, kolla vilken... Kan vi gå tillbaka? Vänta. Bara kolla om vi kan gå. Ja, det kunde vi. För att nu fick vi en ny klass upplåst. Jaha. Om man går till den här nissen, då kan jag välja barbar. Ja, men... Så, det här passar mig bättre. Jaha. Det är bara du som fick väl välja det då, eller? Nej, du får väl också välja. Ja. Nu ska vi se. Run speed. Ja, mindre run speed, men... Mer... Ja, jag vill vara lika cool som dig. Helvete! Nu jävlar! Säg inte att det är ny... Oh, då har vi clearat det där. Det var ju skönt. Inte så... Oj! Det där ska du bara testa! Jag tänkte så här. Ja, vi döda, vi kan inte döda. Nej, det är mest i vägen. Det var mest jävla högt gräs där. Varför har du inte klippt gräset? Nej, men fram med trim. Lär dig lockpicka nu då. Vad tryckte du på B? X. Fan är X där? Kolla, jag är ju mästare. Ja, det där var det enklaste som fanns. Ass potion. Det är något du kan smörja in. Nej, kolla vilken rövhård du är. Nu ser ut som du. Jag kom på att jag ska sätta klockan också, Bosse Lasse. Kolla, kan man peta in något där, tror jag. Ja, såklart du kan, men det är ju inte så att du ska bara för att det går, eller hur? Jag har kollat mitt svärd inne snart här. Oj, oj, oj. Du behöver inte ens försöka, trattis. Kom igen nu. Fan, hur ser det ut? Jag är ändå snyggare än dig. Ta den Necronomicon, säger jag till det här. Jävlar, vad smör det är som är... Ja, men du, jag hade ju den där! Fan, du får ju ladda så här! Du laddar ju på mig hela tiden. Kan du förstöra det där skjoldet? Ja, men ta han då. Ja, men ta hit han då. Jag står här och laddar. Du slår gärna åt fel håll. Ja, men, kom här. Han kommer här. Jag lurar han här. Kan han vara fel han är? Får jag ta boken då? Men för i helvete! Gick du och dog nu? Ja, men hur får du den han med... Så, nu är kuldet sönder. Nu måste jag fixa själar för att du ska... Nu ska vi se. Bra. Kolla, mitt pipskägg är fortfarande lila. Gud, vad full det här. Flaxa, va? Ja, kom här nu. Kom nu, flaxi, flaxi. Jag täcker ryggen här. Gör vad du kan. Jag samlar själar här så att du kommer tillbaka. Ja. Fan, vad jag ser ut i ansiktet, alltså. Varför? Hur länge ska du vara röd? Jag tror jag är röv tills jag får någon annan effekt. Men vad gör röven då? Jag vet inte vad röven gör. Det stod ass deceased. Ja, jo, det stod det. Vad den gör vet jag inte. Ifrån, är du knottrig i stjärten? Nej, det vet inte jag, Johan. Kolla här, access. Då får inte jag ta. Jo, men du får ta det. Throwing axe. Det är bra att ha. Här. Ska vi se, kan jag... Nej. Ja, du väljer där. Ta och dricker lite. Du stoppar upp den någonstans där. Ja, det gjorde jag faktiskt. Nu tar jag mynten också. Guldmynt. Guldmynt. Låt mig täcka ryggen här, röv. Ja, men du slår ju på mig. Snälla du. Ta de här svamparna. Jag försöker bara få dig levande. Ta han nu då. Ja, jag tar han. Jag laddar det här. Ja, backa då. Ja. Ring åklagaren, Macke. Macke? Ja, vad ful svampar. Vilken kick du fick in. Så, nu är tre själar kvar tills du kan börja leva. Ja, du klarar det bra själv, alltså. De kan ju inte döda mig.
Är du skön i hela jävla huvudet eller? Ja, det där kanske var lite sopigt. Ja, det är... Nu tänker jag fan välja ett utseende som... Ja, men det är ju inte utseendet som gör att du... Jo, det är det. Jag ska vara ors. Eller ogre var det där. Han står ors. Nej, troll. Det är sånt som du är, du är troll. Nej, jag ska inte vara tjej, utan jag ska ha en hatt. Där, nu jävlar. Nu så. Ja, vi kom ser... nu här pipskägg. Det här var svårt. Om, alltså förutom att jag fuckade upp lite där. Men vafan. Jävla trapp. Hålar. En hamburgare. Vad fan ska man en hamburgare till? Och så de här jävla sköldisarna. Hur fan tar du oss länge? Jag dundrar bara slagknappen. Nej, och sen men... så... Du tar ju alldeles för mycket skada, Ivan. Du behöver inte stå i han, liksom. Kan det här sköldet försvinna? Ditt jävla hål! Den här sköldnissan är ju niss. Jag vet inte riktigt hur man ska... Ah, där! Vad har de för jävla träslag i det där? Det fick du smaka. Ja, tack du. Varsågod. Du grejer. Så kan vi få gå vidare nu. Jag måste ha hälsa en svamp. Döda. Oj. Han blir höger borta. Han sprutar sporer över hela mig. Hittar en sten. Fixa svampen där. Med era jävla träd. Challenge complete. Get trippy. Det vill jag också göra. Jag vill också bli hög som ett hus. Kolla jävla morot jag har. Ja, du är ju... Ja. Det förtjänar du, den jävla babian. Det här skulle ju Whippet vilja tugga. Ja, det tror jag. Det är hobbitmat. Ska du slå på mig hela dagen? Nej, men jag matar med morot. Titta här, en 11. Den tar jag. Den sparar mig om jag dör. Aj, satan. Vad fan blixtrar? Hamra, knapp. Nu kommer blixt. Nähä. Du är snart där, Johan. Var försiktig nu. Och sen så jävla skuldtratt. Varför kan jag inte ta han och slå? Där, här får du. Han kommer att jaga mig. Ja, det var inte mitt fel riktigt, va? Ja. 12. Nu dör jag snart. Kolla, han har inte en chans mot mig. Det är noll damage på han. Jo, men det är för att han har skölden ju. Där dog ju skölden. Där blev han splatt. Måste få det. Fick du bara en soul på han? Ja, han har ju... Hur många själar tror du han har? Ja, men han är lite större. Så tänkte jag att man kanske får två. Nej, jag täcker rygg här. Så, aj, aj. Men... Vad är du för liten elva efter det? Om jag dör så... dör jag inte. Aha, det är bra att ha. Jag förstör den där, tror jag. Ja, nu är jävla det var lite guldmynt där, vet du. En slips är det uppe. En, va? Nej, det var så. Ett sklett, ju. Ja, jag tror det var en slips. Kom nu. Jag hatar de här sköldnissarna, ja, verkligen, med hela mitt liv. Jag tar sköldis. Så kan du ta resten. Sju själar kvar, okej. Okay. Ja, men jag jobbar på han. Jag jobbar här. Blocka på. Sex själar. Så, varsågod. Ta och släng han. Jag vet inte hur jag slänger han, liksom. Ta och så här, gå fram och dubbeltryck så här. Snabbt. Jag dubbeltrycker ju som en tok. Tur att jag har min ängel här, tror jag. Jag trycker in i ett hörn här. Det låter bra.
Den jävla skulden, alltså, det är helt stört. Han blir inte ens skrämd av mig. Alltså, jag vet inte hur man förstör den. Det är väl mer det. Det verkar ju random. Kan du ta och kasta stenen? Vilken sten? Ja, din sten. Nej. Nej! Nu gick sköldjäveln sönder i alla fall. Han har ju inte en chans, den där jävla hobbiten. Kolla, du kan ju... Ja, om man trycker på Y när man är vid... när de ligger ner, då kan man plocka upp dem. Aha. Öppna dörra! Ja, men... Vadå? Nej, jag tror det var låst. Ja, men det är öppet, ser du. Kills 5. Du är dålig. Oh, extra ready. Pipskäggsnisse. Ja, det är skägget. Fick du börja leva? Du fick börja leva nu, du. Jag är morot! Okej. Okay. Var nöjd med din jävla morot. Okej, okay. Ifall du håller in ladd knappen sen ifall du rör dig framåt. Pa-pa-pam. Alltså håll in laddknappen och sen framåt. Ja. Där. Kom nu. Där. Jävla morotsbosse. Ja. Det ser ut som The Village Idiot. Det här ser tajt ut. Vad är det här för jävla tomtar nu då? Ät morot! Ja, det fixar du bra. Vet du, det är bra kräm i den här. Du. Fixa lådan du. På det här nu. Jo, skillat hörru. Vad är det här? Är du level 2 då? Jag vet inte. Poisonous weapon. Frågan är vilken som är bäst. Carrot eller damage 8. Vad gör den här? Vad fan ser man där? Vilken damage? Jag vet inte. Carrot 8. Start, nej. Select. Nu ska vi se. Jag är barbar. Weapon damage 10 har jag nu. Vad tryckte du för att få fram det där? Select. Select. Ja, det gröna svärdet var bättre i alla fall. Jaha. Jag kör det här. Det låter bra. Det är för jävla skithög. Oj. Akta den där som exploderar. Vänta in dem, vänta. Okej, fel håll. Jävlar. Bussiga klubben! Ja, det här du! Fixa det där du så... Ja. Ups. Y för att plocka. Hur kastar du dem? Om du har dem selectade där uppe. Ja. Så trycker du B bara. B, okej. Okay. Ska vi testa vad det här gör. Ja, det är bara att gå ner. Det var ett lätt rum. Inte kasta sathålen. Ät det här. Oh. Jaha. Det är jag död. Är det någon jävla såser du nu eller? Tydligen. Kom igen nu Mr. Lockpick. Nej! Han gick av! Dåligt. Fan tror du jävla Allan. Käften. Jävla Allan. Jaha, du fick någon jävla bägare. Nu ska vi se, jag minns hälsa. Jaha. Jävla tratthål är du. Försök myxorna då på sköldnissa. Eller blixt kunde jag tydligen. Han biter ju inte. Någon mana. Jag har ingen chans mot dem där. Ska vi se. Murky water. Ass this. Nu blev han åsna. Ja, som du är. Vadå som du är? Du ska vara jävligt snäll. Ja, men det går inget bra här. Det går inget bra för dig, men det är för att du är dålig. Nu är det bara liksom hamra den där. Kolla nu tar jag upp en sten här, ska vi se. Ja.
Jag missar ju. Du är i vägen, jag vill inte träffa dig. Åh, jag är ett spöke. Ja, det är jättemycket det där. Har jag mana nu? Det hade jag faktiskt. Ja, men den var ju rätt så bra. 11 själar kvar då? Ja. Oj. Ta mat och burgare och allt möjligt. Fan, är hamburgaren bra? Hälsa. Det är väl hälsa, gissar jag. Det är väl logiskt. Ja, alla vet att man får hälsa av en McTigge. Mm, ja, en köttklubba. Det gillar jag. Där har du ju... Alltså, jag ser ju ut i ansiktet som... Jag vet inte vad... Ah, okej, okay. Jag tyckte svärdet försvann. Vart ska vi nu då? Ni är här. Jaha. Ge mig själar så jag kan återuppliva min bror nu. Aha! Ta knivnissarna. Nisse. Kan jag säga att äppelskrutt i den? Alltså vad fula gubbar! Om man... Aj! Ät låda. Ja, jag får äta spöke tydligen. Ja, men jag bearbetar de här. Nu jävlar. 6 själar. 5 med han. Tackar. Varsågod. Lavan. Då tar vi... Kommer det... Ja, självklart en jävla sköldnisse. Hopp, hopp. Då är det skölden jag ska gå på. 2 sköldnissar. Alltså det är så jävla kaosartat spel där. Ja! Där dog jag. Nu är det din tur att... fixa. Fem själar kvar. Men du står ju bara där som jävla lavan. Du gillar lavan. Oj jävlar. Vi kör klart det här rummet. Fan. Jag är lava. Nej, vi bryter där. Vad tyckte ni om det här spelet? Lämna gärna en kommentar. Vad tycker jag Kai om spelet? Ja, det var rätt så underhållande simpelt, men vad fan, även man får leva någon jävla gång. Fixa den där nu. Jag litar på dig. Men jag vet inte hur vad tekniken är från dem. Ja, jag har bara slagit. Det går inte att komma runt dem alltså. Nej, det är lite dåligt. Ja. Ja. Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Ja, det gör vi. Hej, hej! Hej!